Rolf har problem med sin ekonomi. Du, Bettan? Ja? Har du lite pengar? Men Rolf, du får inte ett öre. Men får ett oväntat tillskott. Pengar! Jag sa ju det ni ser! De pratar pengar, Bettan. Pengar! Yes! Jag tänkte bara ringa och säga att jag säger upp mig. Men vems pengar är det egentligen? Okej, okay, jag erkänner då. Rena rama Rolf, ikväll klockan 9. Alla polisers förebild är tillbaka. Närstridsexperten. Your fly is undone. Bombspecialisten. Kvinnotjusaren. Monsieur Gigadois, at your service. Brottslingarnas skräck, Clouseau, har bestämt sig för att göra rent hus. This is it. Den rosa panten kommer tillbaka ikväll 9:30 i TV4. Triss i tonårsserier. Först ut Baywatch med dramatik på och under vattnet. Giganternas eviga kamp följer du i Gladiatorerna. Och så Beverly Hills om sorg och glädje. Baywatch, Gladiatorerna och Beverly Hills. Triss i tonårsserier varje söndag i TV4. Yes, I gotta see. René Nyberg och Stora Famnen presenterar Sveriges minsta vardagshjältar, världens häftigaste rallypar och Gotlands bästa boogie-woogie. Vi ses på söndag klockan 8. TV4. Snart är det dags att välja. TV4 förbereder dig med en hel vecka om Europa. Nyheter, kultur, nöje, fakta och filmer. Allt bär en doft av Europa. 24-30 oktober, Europaveckan i TV4. Ring nu och beställ Filmnet, så missar du inte. Ring 020 24 00 24. Filmnet. Nytt liv till din TV.